Ja, ska vi ta och citera lite ur den här boken, Petter Stordalens bok som ser ut så här och som är alldeles färsk. Mm, och då kan man hitta ett citat som är så här. Jag vet att jag kan framstå som en excentrisk rikspajas med storhetsvansinne, en PR-kåt Duracell-kanin som snackar lite för högt och för mycket, som klär sig lite för lyxigt med ögonfallande mönster och lite för spetsiga skor. Saknar jag kontakt med verkligheten? Ja, det tror jag är ytterst sannolikt. Jag tror alla miljardärer saknar kontakt med verkligheten. Välkommen, ja. Petter Stordalen. Tusen tack. Ja, det här var från invigningen av ditt hotell i Malmö. Ja, och du drattar på ärslet på riktigt. Ja, jag gjorde det som the ass plant of the century. Och du slog dig, men du håller masken. Ja, alltså, jag kan ju inte stoppa där. Det står 10 000 människor och väntar. Och jag visste att jag hade 2:40 det skulle vara på scenen. Ja. Så nej, the show must go on. The show must go on. Ja, det är ett litet tema i ditt liv. Ja. Inte? Det finns ingenting som stoppar. Du kör på. Ja, om inte jag kör på så är det hvertfall när vi har öppningar. Mm. Så önskar vi att göra öppningar som inte bara är en röd löper och en ordförare eller en borgmästare som klipper en snor och så spelar man en sång. Vi ska öppna ett hotell och visa världen att vi öppnar ett hotell om det är i Malmö, Göteborg eller Stockholm. Mm. Vi ska sätta det på kartan. Mm. Mm. Du är bra på det. Det här citatet som vi sa, det är du själv som har skrivit det och det kommer ur din bok Hemlighet som du, där du har lovat att avslöja liksom alla dina hemligheter. Och då säger du så här, jag tror alla miljardärer saknar kontakt med verkligheten. Vad menar du med det? Jag menar att det är lätt när man får mycket pengar och mister lite kontakten. Du tror att det finns egna regler bara för det du är rik. Och det gör inte det. Mm. Det är en del människor som på grund av sin förmågenhet tror att de liksom står lite över de andra. Och man gör inte det. När man blir rik är det viktigt att vara snill. Är man väldigt rik, måste man vara väldigt snill och ödmjuk. Mm. Tycker du att du lyckas med det? Hvis man bara ser på vad tabloiderna skriver om, så vill de flesta säga att jag inte lyckas med det. Men ser man på livet i Nordic Choice, i bolaget, så upplever jag att vi i större grad lyckas med det. För vi är upptatt av både människorna, av miljö, av samhället och självklart att tjäna pengar. Men du måste göra i den rekkefølgen. Mennesker, kultur, samfunnet, alle de tingene er viktige. Og når vi lever i kanskje noe av verdens beste land, så er det skapt som følge at alle er med og bidrar. Og hvis du flytter til et skatteparadis, så bidrar du ingenting, ikke et dugg. Da ødelegger du hele fundamentet for Sverige som sivilisasjon. For skatt er på mange måter sivilisasjonens kostnad. Mm. Jag säger inte att du inte kan skatteplanlägga, men flytt inte ut. Kan man säga så någonstans att en form av det man brukar kalla för CSR, alltså social, corporate social responsibility, att det är idag att betala skatt? Alltså, de som snackar om samhällsansvar och har flyttat till ett skatteparadis skönjer ju inte en skit. Alltså, för det börjar med det. För det som finansierar välfärdsstaten, det som gör att Sverige toppar alla rangeringen i världen över bästa land att bo i och sånt nå, och att det är en relativt stor grad av likhet. Det är ju nettopp skatt. Och det låter skattepålägg, det låter alla de tingene, men flytt inte ut. Se på de stora multinationella globala sällskapen. De heter alla sammen vi känner, om det är Facebook eller Google eller Starbucks. Många av de är registrerat i skatteparadis och betalar inte skatt någon. Bidrar inte något till fällesskapet. Du är en väldigt intressant person som har en extrem drivkraft. Vad kommer den ifrån, tror du? Dels kommer av arven jag hade från Porsgrunn, dels kommer av vad jag upplevde underveis. Och jag har ändrat mig mycket, och jag ändrat mig också när jag mötte min andra fru Gunnil. Mm. Och så började jag tänka på, vad ska arven efter mig vara? Och det var därför jag började skriva bok, vad ska det stå igen som efter mig? Mm. Och då hoppas jag att mina barn
arver mer enn penger. De må arve et sett å tenke på og forstå bolagets liksom, ansvar i samhället. Uansett hvilke problemer samhället står overfor, så har vi et ansvar for å være med og gi svar på de spørsmålene samhället stiller. Mm. Idag så är det särskilda frågor som samhället ställer. Hur ska vi ta hand om flyktingar till exempel? Har du någon roll i det? Absolut. Mm. För man ska huska på att i min bransch så är det kanske där de startar först. De trenger ikke å kunne svensk. De trenger ikke å ha en CV. Det spiller ingen rolle om du heter Ali eller Ola, om du kommer fra Småland, Thailand eller Aleppo. De kan begynne hos oss, mange av dem. Vi har 124 nasjoner. Hos oss så er mangfold og andelshet viktige verdiord. Og vi har et ansvar, bedrifter har et ansvar, for hvis ikke vi nå får integrert, og det betyr egentlig vi har 24 måneder på å sette disse nye hendene som har kommet til Sverige, og det har kommet mange. Sverige har vært kanskje sammen med Tyskland, de som har vært foregangslandet i Europa. Hvis ikke vi setter de i arbeid innen 2 år, så sier statistikken at da blir de stående utenfor. Og det er en katastrof. Så vi må få de i arbeid. De må begynne å gå og stå på morgenen og gå på jobb. Få ansvar. Man läser din bok Hemlighet så förstår man ju att du har jobbat väldigt hårt. Man följer dina framgångar, dina misslyckanden när du fick sparken, när du började från början, när ditt företag var på väg att tas över. Och så ställer du någonstans i boken också frågan, var det värt det? Var det? Jag hoppas ju att svaret på det är ja. Och jag vet en ting. Om jag kunde valt en gång till så hadde jeg gjort det samme. For det er ikke sånn at du kan velge bort nedturene. Et levd liv, et levd businessliv, er opptur og nedtur. Det er et sett av fiaskor. Noen tror at det er liksom noen har suksess og noen har fiasko. Det er ikke sånn. Mange av de som har suksess har hatt mange fiaskor før suksessen kom. Det er ikke sånn at du plutselig fikk ideen til Spotify. Det var år med prøving og feiling, og så lykkes de. Og det er jo det jeg vil. Jeg vil at liksom Sverige da, eller Norge eller skandinaviske lande skal være land som oppmuntrer til entreprenører, til gründere, til innovasjon, til nytenkning, men da må vi også akseptere at de feiler. Vi må også akseptere at det ikke er stigmatiserende å gå i konkurs. For det er bare et resultat at noen forsøkte. Nu har du formulerat dina tanker i bokform, og det er noe annet enn å prate. Har du lært deg noe om deg selv når du har skrivet den der? Ja, fordi utgangspunkt for boken var at jeg plutselig ble sittende uvirksom i Amsterdam fordi min kone fikk en alvorlig diagnose. Og for første gang i livet mitt så begynte jeg å se bakover og innover i stedet for framover, en ny deal, et nytt hotell, en ny affær. Og så begynte jeg å se at det var noen systemer og nøkler og det var ting. Så tenkte jeg at kanskje jeg kan i det minste fortelle det til skrivene og si det til mine barn. Og så møter jeg Jonas og sier han, Petter, vi lager en bok. Og så ble det en bok. Og det enda jeg var stenhår på, jeg skal være helt ærlig om alt. Og det har jeg vært. Ja. Vi pratade här tidigare idag och diskuterade det vi såg inledningsvis. Det är estradören, det är de stora båtarna, det är spektakulära. Så här, och de nu har inte så spetsiga dojer idag. Men, men tuffa. Ja, precis. Är det bra eller dåligt? Eller är du så osårbar nu så du bryr inte om liksom, vad folk tycker? Men du kan ikke åpne en milliardinvestering som du har jobbet med i 8 år med et lite puff. Nej, men om man tänker i största allmänhet i livet, du är ju ingen liksom men liv mitt medelmåtta är, men i ditt uttryck. Livet mitt är ju inte sån. Det är det man tror. Detta är toppen av ett isfjäll. Det är inte engang en tiendel. Det man ser, det är han fotbollsspelaren som kommer ut på från reservbänken och får en lissepassning och puttar den i mål och river av sig skjorten och löper runt hela banan. Men det är hverdagene mine, som jeg elsker. I dag er det fredag, og jeg løper i dag, og da hører det sånn, endelig en fredag er et program som heter på svensk. Og jeg tenker sånn, man skulle ha et program som heter Endelig mandag. Jeg elsker mandag. Dessutom har du, av alle miljardærer i verden, har du snyggest jakka. Ja. Tusen takk.